Thomas, Timila, Lugnet 2016 i maj. Du banlägger tillsammans med Lars Sjöqvist. Mm. Alltså, när du fick uppdraget, var börjar man någonstans? 10 mil, det är ändå ett stort banläggningsuppdrag. Ja, alltså, samtidigt är det som jag sagt någon gång tidigare, det var ju ett uppdrag som jag liksom hade drömt om, men jag aldrig trott att det skulle liksom vara möjligt att få mig att göra här uppe i Dalarna. Nej, det man börjar med är att försöka se över hela området. Vad har man att arbeta med? Precis som i vilken tävling som helst. Så vi la väldigt mycket tid i början på att bara vara ute i terrängen. Jag har inte varit så mycket ute på Lugnet, jag bor ju i Borlänge, så att för mig var det startskottet. Mycket tid i terrängen innan vi överhuvudtaget började tänka banan. Och förutsättningarna finns ju där någonstans också. Arenan var klar, det var på Lugnet bakom oss här uppe. Nu i vinterskrut förresten. Men det var ju givet, och arenan i absolut den lägsta punkten på området och den västligaste punkten också i området. Vad innebar det för baningsarbetet? Ja, det försvårade ju och gav samtidigt möjligheter. Det som var svårt var ju att vi måste ha ganska långa banor för att nå bort i, nu pratar jag här i stafetten, för att nå bort i den absolut bästa delen av kartan. Och det gjorde ju samtidigt att vi var tvungna av några väldigt korta sträckor som av en del upplevdes som kanske mindre goda sträckor då, så att säga. Så det var en utmaning att få ihop det här pusslet mellan de långa sträckorna och parallellt med de korta. För man har ju faktiskt ganska mycket givna regler från 10-mila-föreningen. Man gör ju inte riktigt helt som man vill när det gäller banlängder och tider. Men vad är det du har att förhålla dig till när det gäller de här reglerna du pratar om? Ja, i det här fallet så skulle tiden för herrarna till exempel vara i närheten av 10 timmar. Man kan få lite dispens. I vårt fall så satsade vi på 10 timmar och 30 minuter. Men jag tror att hade vi kommit sagt 12 timmar eller någonting, då hade det inte varit tänkbart. Så därför fick vi då försöka pussla ihop det här på herrstafetten, att få de här långa matcherna med de korta. Jag vet ju att jag läste någonstans att de här korta upplevdes lite som kalankasträckor, men vi kan ju konstatera att exempelvis Tampereen Pyrynte tappade alla sina möjligheter och förlorade över 15 minuter på de här träkortsträckorna. Järla förlorade 7 minuter. Så att jag tycker vi fick ihop det pusslet bra. Mm. Du, det är ju både en elittävling och en breddtävling. Hur hanterar man det banläggningsmässigt? Lägger man för eliten eller? Jag vill nog påstå att man som banläggare, Lasse och jag och Israelsson och Niederborn pratade ihop oss. Vi la för eliten, men med motionärerna i baktanke. Och i det här området tyckte jag inte det var så svårt. Man kunde lägga ganska tuffa banor, men det fanns ändå väldigt stora möjligheter för lättnader för de lite sämre löparna. Man kunde springa mycket steg, man kunde springa mycket väg, och det gav möjligheter för dem också. Mm. När man ser området och de som var ute också, det är ett väldigt bra nattområde egentligen, eller hur? Ja. Mycket stigar, vägar och kuperingen. Alltså, jag tycker att det som hjälpte oss banläggare var ju framförallt kuperingen. För den i sig skapar vägval. Dagens orientering är ju väldigt mycket rätt på, vilket jag själv kan tycka är lite tråkigt. Men den här möjligheten vi hade här med att lägga långa sträckor, mycket kupering, gjorde att nattsträckorna var faktiskt riktigt intressanta. Och det har jag hört från många, att de var väldigt nöjda med nattsträckorna. Vi drog en lite rövare där med två väldigt långa sträckor i början på sträcka 1 och 2 som man kunde ifrågasätta. Men det var också en förutsättning för att få till de här långa nattsträckorna och nå den terrängen längre bort utan att banorna blev allt för långa. Mm. Tiderna blev allt för långa. Mm. Gaffling är också en ingrediens i team, eller en viktig sådan. Hur resonerar ni där kring gafflingarna? Vi var lika överens där, vilket underlättade givetvis. Vi var helt överens om att vi skulle gaffla rejält. Det skulle vara tuff gaffling. Vad innebär tuff gaffling för dig? Tuff gaffling för mig, det ska vara rättvisa gafflingar så långt det nu är möjligt. Men ändå att löparna ska aldrig vara säkra på vad som händer vid nästa kontroll. Vi kan ta ett exempel här från 10 mila 2015 där man hade en fjäril på banan. Jag kan ju tycka en fjäril, det är aldrig en överraskning, för alla vet ju att den kommer. Den är ju tryckt på kartan, så att säga. Här ville vi att det skulle vara en överraskning. Jag har hört folk som har sagt att man kan gafflas under en tävling. Jag har aldrig varit med att det har hänt hittills, så att jag ser inte det som en risk. Va? Utan vi valde att lägga så tuffa gafflingar vi tordes att göra, helt enkelt. Blev det bra då med facit på hand? Det ska ju inte vi bedöma, men eftersom den största av dem alla, Thierry Chouchou, sa att det varit bra, så var det väl ganska bra. Du har ju en begränsning att du kan inte trycka hur många kartor som helst heller, utan du kan ju inte ha för många gafflingar ur en ekonomisk perspektiv. Så att, jag tror det varit lagom. Mm. Vi hade 209 banor totalt.
För att ofta är det ju den här jämförelsen med Jukkola då på sommaren och 10 mila, och där man ofta lyfter att just gafflingarna är finländarna bra på att hitta nya modeller, fyrgafflar och så vidare som ger en bra effekt. Ja, och det är ingen, det måste vi helt ärliga, vi har studerat finsk banläggning. De har varit jätteduktiga i många, många år, och vi har tagit lärdom av dem i vår banläggningsgrupp och verkligen se hur de gör. Mm. För det är de duktiga på. Mm. De har ju väldigt många löpare, så de måste ju vara duktiga på. Men jag tycker även vi i Sverige och 10 mila ska gaffla barnen tufft. Men för den skull ska det ju vara rättvist. Mm. Så här i efterhand, hur mycket har du tittat på hur man sprungit, vägval och annat som ni har suttit och klurat på många, många nätter och dagar? Per, ni och jag hade ju fantastiska sändningar, och jag hade ju någon sån här posttrauma efter 10 mila här. Så att jag har sett de där sändningarna minst 3-4 gånger, och jag har nog sett alla möjliga vägval som har sprungit i trackingen. Det som man möjligen kan tycka är tråkigt som banläggare är att det finns väldigt många fina vägval som ingen faktiskt använder. Och det kan man ju tycka är lite tråkigt, men så är det för en banläggare. Mm. Det är ju väldigt mycket så att man springer efter den som är framför en, och det är inte alltid säkert att den tar det bästa vägvalet. Mm. Du, något annat då som överraskade, förvånade, som ni kanske inte hade räknat med på förhand? Ja, vi hade ju en väldigt kritisk situation där på kvällen, lördag kväll. Vi hade hängt upp kartorna relativt tidigt, det regnade väldigt mycket, och helt plötsligt började plastfickorna läka in i svetsarna. Ett antal, långt ifrån alla, utan vi hade alltså mellan 7 och 9, kan vi säga, så bytte vi på kvällen, så bytte vi ut ungefär ett 80-tal kartor, och det var ju stressigt. Vi hade ju reservkartor, men vi hade inte obegränsat med reservkartor. Och i den där stressen ska ju även gafflingarna hamna på rätt ställe. Vi jobbade ju väldigt mycket med streckkoder, men vi hade ju inga streckkoder så att säga på reservkartorna. Och det gjorde det hela nervöst. Och just då satt jag med er i studion och fick försöka vara hyfsat cool i den här situationen. Men annars då, hur stor beredskap har man för oförutsedda händelser? Ja, vi hade ju byggt upp ett system med extra kartor där vi hade lagt upp mycket tid och krut för att snabbt kunna greppa rätt karta till rätt löpare. Men däremot finns det ju väldigt många saker som kan inträffa som man faktiskt inte kan förbereda sig fullt ut. Vi kunde ju inte ha en komplett uppsättning extra kartor sorterade och klara. Men man försöker, vi gjorde verkligen ett riskscenario och tittade på risker och försökte förebygga dem vi kunde. Men det fanns risker kvar som inte var förebyggda. Mm. Just det här att kartorna varit blöta och att svetsarna läckte, det var ingenting vi hade en kännedom att de kunde göra. Med facit i hand skulle vi haft ett bättre tak över kartorna, och vi skulle ha satt upp dem senare framförallt och inte låta dem hänga så länge på kartplanken. Mm. Det byttes faktiskt ut kartor även under natten och i mörkret, men jag har inte hört att någon har klagat på att de fick en dyngvåt karta. Som senare hände även på VM, så att det är något vi måste lära oss att hantera inom orientering. En annan risk som alltid finns i 10 mila, det är det här med kartplanket, att löpare tar fel karta. Ja, och hur kan man minimera de här misstagen? Det gick faktiskt väldigt, väldigt bra. Det gjorde det? Alltså, det var väldigt få, jag kan inte säga exakt hur många det rörde sig om, men däremot på ungdomsstafetten var det ju kalabalik ett tag, och de här parallellsträckorna man springer 2 och 3 tycker jag kanske inte hör hemma riktigt på de här ungdomsstafetterna. Det blir lite... Det blir för stressigt, eller? Det blir för stressigt. Det är korta löptider, väldigt många kommer samtidigt. Väldigt många gör kanske till och med sin första stafett. Och jag fick uppfattningen en del som var med och sprang, kanske till och med sprang för första gången det året eller så, och var ute väldigt orutinerade. Och då tycker jag det är ett väldigt tufft tillfälle att starta på. Det är min personliga uppfattning. Och mitt råd till 10 mila föreningen är att åtminstone bara ha en parallellsträcka. Det torde räcka. Mm. Annars, vad tar du med dig från det här banläggningsuppdraget? Om du nu ska också utveckla 10 mila och ge lite input till kommande arrangörer, vad är det främsta du skulle säga då? Det som jag var väldigt stolt över, det var vår filosofi att inte ha för många kontroller. Att lite back to basic. Det visade sig att jag tror att det är rätt tänk. För väldigt många svåra kontroller gör att löparna håller ihop mycket enklare. Sen kan ju det vara någonting man vill, att det ska vara väldigt tajt och sådär. Men det kan bli tajt i alla fall. Så det är nog ett råd jag kan skicka med till 10 mil. Att se över kanske normen för banläggningen. Jag tycker de senaste åren att det har varit alldeles för många kontroller.
Nu hade vi många kontroller på vissa partier av banorna, men där tillät det. Så att det är väl ungefär det jag kan skicka med. Mm. Annars en sak som ju har med stora stafetter att göra, det är ju det här med att man springer rygg på varandra. Mm. Vilket gör att man kanske inte vågar ta sina vägbanor hade tänkt sig från början. Och det här stör väl ritningen lite grann för er som banläggare, tänker jag. Det är klart att man skulle vilja se att fler var modiga och tog egna vägar. Men det är väl också det som hör 10 mila till, att man faktiskt hjälps åt och tar hjälp av någon annan, och det hör alla stafetter till, så det är väl bara att gilla läget som banläggare. Det jag tycker var kul att på långa natten var det faktiskt några som vågade springa själva och inte väntade in. Lite förvånande att ett sånt rutinerat lag som Kalle Varasti ställer sig vid andra kontrollen och väntar. Då var jag lite förvånad. Att sen Dale Blomqvist valde att vänta kanske var mer väntat. Mm. Men Kalle Varasti borde kanske ha vågat själv, kan jag tycka. Mm. Annars då, att det blev så dramatiskt och spännande både på dam- och herresidan hela vägen in till mållinjen i princip. Överraskade det dig? Jag trodde att det skulle bli tajt i och med att det var ett ganska enkelt område löpmässigt, men att det var en fantastisk avslutning, och jag tror att det hade kunnat bli ytterligare ett lag med där om Halden hade fått hålla sig frisk och kryar. I Lundanäs hade det säkert kunnat gått ifrån någon minut in till mål på nionde, men då han hade säkert blivit upplockad på tionde, då kan det bli ännu tajtare. Damstafetten var också fantastisk och avgjordes ju alldeles på slutet, så att, nej, det var kanske väntat, men det var fantastiskt kul att det blev så. Det här med löptider, att de är ju väldigt, väldigt bra, de här bästa orienterarna. Det insåg ni också. Låg ni rätt där? Ja, vi kan ju inte säga att vi låg rätt på damstafetten, men den bommade vi ju rejält. Att de sprang fortare? Ja, och jag var faktiskt imponerad. Vi hade en duktig Kalle Dahlin skickade vi ut och testade lite grann. och Kalle sprang ju fort, absolut. Men även Tove var ute, och vi hade ju ganska bra provlöpare på damsidan. Ändå missade vi på tjejerna ganska rejält. Herrarna så prickar vi så gott som exakt. Jag tror vi bommar med en minut eller en och en halv. Sen samtidigt kommer jag komma ihåg att det är ju ett visst mått av tur också. Man vet ju inte hur det växlar i täten och så. Och där hade vi ju svårare att hitta provlöpare. Vi körde ut våra 40 plus gubbar som fick vi dra av 20%, eller om vi drog av 50, jag minns inte. Men det är svårare, absolut. Du, nu har du varit banläggare på 10 mila. Mm. Vad har du för framtida mål som banläggare? Nej, jag har väl inga framtida mål. Sist jag la banor på en större tävling, då la jag 2 banor, och den här gången la vi 209. Då var det student-VM. Så att, nej, det finns ingenting i pipeline. Men skulle någon fråga mig om 10 mil igen, så tror jag inte jag skulle säga nej. För det här var riktigt kul.